ett väldigt enkelt experiment som handlar om lösningar och blandningar. Det kan man göra med vanligt salt och glas vatten. Och det jag kommer göra här nu är att jag kommer hälla i salt i det här vattnet. Det är det. Ett vanligt koksalt som jag häller i vattnet. Så tar jag en sked och rör om lite grann. Det kanske inte ser så märkvärdigt ut, men det är faktiskt lite konstigt, för när jag rört om ett tag, hur ser det ut? Och efter ett tag så kommer det se ut som att man inte ser vad som är vatten och vad som är salt. Vad är det som har hänt med saltet egentligen? Det har löst upp av vattnet. Man har fått en lösning, en saltlösning. Och det är ju lite märkligt här, för att då, vi kan inte längre se salt. Här ser man ju saltet tydligt som små korn. Men nu kan vi inte längre se salt, utan vi har en alldeles klar lösning här. Men hur kan vi veta att saltet är kvar här i vattnet? Vad kan man göra då? Hur man gör för att få reda på om saltet finns där? Smaka på det. Man kan smaka på det till exempel. Och det är ju väldigt tydligt att det smakar ju salt. Allt det här vattnet är alldeles, alldeles knallsalt. Om man funderar över att vi nu har hällt i en massa salt i det här vattnet, skulle man på något sätt kunna få tillbaka saltet? Så man har saltet för sig och vattnet för sig. Hur är det man gör då? Vi pratade förut om det här, det som heter filter, att man häller. Skulle det funka? Skulle det här saltet fastna om vi häller här genom ett filterpapper? Nej. Nej, det gör det inte. Utan det rinner igenom allting, för saltet är helt sjukt. Men hur kan vi få tillbaka saltet? Hur kan vi få saltet igen? Man kan måla. Man kan måla med det här vattnet. Eller också kan man helt enkelt bara ställa det här glaset några veckor. Vad kommer hända med vattnet då? Det är torkat. Ja, det kommer avdunsta. Och så det som är kvar i glaset är salt. Men det vi ska göra här är något så roligt som att vi ska måla med den här saltlösningen. Då behöver man ett svart. Jag brukar måla på ganska grova papper så här. Och som ni ser nu så målar jag en bokstav här. Jag målar tydligt och klart ett stort A här. Ska vi se vad det har blivit sen när det torkar, va? Och varför inte göra så att ni får måla lite grann. Ska vi se hur det blir. Så då kan ni måla på. Nu ska vi se vad det har blivit av de här olika målningarna. Min har ju torkat här väldigt fint, och det ser ni tydligt vad det blev, eller hur? Mm. Hur gick det här till då? Vad var det jag målade? Mm. Jag måste ha bytt papper, eller hur? Va? Men hur tydligt som helst så är det i alla fall så att vattnet har avdunstat här, och så ser vi saltet här. Då kan vi titta lite på de här bilderna också. Vad var det du målade för något? Ett däck. Vattnet avdunstat, saltet syns tydligt. Målar du? En båt. Det ser man ju tydligt. Det måste vara saltvatten den åker på, eller hur? Mm. Och den här blev ju tjusigt. Det är nästan, om man går riktigt nära här, om man tittar med lupp, vet du vad man ser då? Kan man se att de här små saltkristallerna är alldeles fyrkantiga. De är kubiska. Och det säger någonting om hur de partiklar som bygger upp saltet, hur de sitter ihop. För de sitter nämligen ihop med 90 graders vinkel. Det är det man ser. Det är därför det blir kubiska kristaller. Måla med salt. Vi har löst saltet i vattnet.